Så där, här ska jag beräkna uttryckets värde om x är 0,5 och y är 2,5. Och Här är frågan faktiskt om det går snabbare att förenkla eller att räkna direkt. Och Anledningen till det, det är ju att jag har här x minus y. Det här kommer att bli minus 2. Och här kommer jag att ha 10 gånger 0,5 som blir 5. Det kan bli ganska lätta tal att räkna det här direkt. Så jag tar faktiskt och räknar ut det här, den här uppgiften utan att göra någon förenkling. Eftersom att jag bara ska räkna den här uppgiften en gång med de här siffrorna. Hade jag, skulle jag gjort flera olika beräkningar med olika värden för x och y. Då skulle jag definitivt ha förenklat det här. Men vad har vi då? Jo, vi får då 10 gånger 0,5 gånger 2,5 minus 4 gånger 0,5 och så sen har vi 0,5 minus 2,5. Så där. 10 gånger 0,5, det är 5. Och 5 multiplicerat med 2,5. Det är 12,5. så Sådär. Eh, sen är det minus 4 gånger 0,5. Det är 2. Och så sen här då har jag 0,5 minus 2,5. Det är minus 2. Sådär. Så här då har jag 12,5 minus 2 gånger minus 2. Det här blir plus. Det här blir lika med 4. Så att jag har 12,5 plus 4, det är 16,5. Sådär.